Hej Lennart Matakannen här och eh, har varit i Göteborg på konferens. Otroligt intressant och mycket bra samtal med människor. Pratat med en del poliser idag också. Eh, det händer ju rätt mycket, men jag ska ta en liten anekdot. För några år sedan där jag bodde ute i Nacka så hade jag en grannkvinna och träffade henne i eh, trappen och eh, hon berättade då om sin mamma som hon inte hade haft kontakt med på massor med år. För att de var ovänner. Då sa, sa, jag till, sa hon till mig så här, Jag önskar verkligen att den här kärringen dör. Och den dagen hon dör så ska jag ha fest. Och jag förstod ju då att ja, det här kommer inte bli så bra. Det blir ingen fest när mamma dör. Några månader senare dog mamman och grannkvinnan hamnade på psyket och mådde oerhört dåligt. Och det är precis det här som är, att vi tror, när det inte har drabbat oss, att vi kan bygga upp bilder av att ja, det kommer bli på ett visst sätt. I vårt huvud kan vi tolka in massor med saker. Men känslomässigt, det vill säga i hårddisken, det har vi inte kontroll över om vi inte har bearbetat och Det är så här vi lever idag. Vi har eh, Bianca Ingrosso och andra människor som springer runt och påstår sig tycka och tänka. De har aldrig varit med om någonting. De har en massa rosa visioner om hur världen är, för att de själva aldrig drabbats. Men det vet vi allihopa. Skulle de drabbas så skulle det gå riktigt illa och de skulle förmodligen hamna på psyket. Nu har vi då rapporter om att eh, var tionde sägs det som döms till utvisning inte utvisas. Det är hundratals. Samhällsnytt uppger att det är tusentals genom åren som vandrar omkring fria på gatorna. Morgan Johansson vägrar att svara alla media. Han pratar om att det ska tillsättas en utredning när han blir pressad. Men han påstår då att det här är ju mottagarländerna som stretar emot. Och då finns det inget att göra. Det sjuka är också, de som döms till utvisning ska åka ut av fri vilja. Och är det så att de inte vill, så får de stanna kvar. Det sjuka är också, när det döms till utvisning, så minskar man strafftiden här i Sverige, på grund av att de ska utvisas. Och sen när det väl är dags för utvisning, så finns det hur många olika sätt som helst att slippa utvisning. Och man skyller då ofta på att mottagarländerna är ju farliga eller inte vill ha dem. Och that's it. Man släpper alltså ut de här människorna. Det finns otaliga exempel på då människor som skulle utvisas, som faller tillbaka och bland annat utför mord, rån, våldtäkter och annat. Jag har pratat med poliser som är riktigt förbannade på det här, för de kan inte göra någonting, utan det här ligger hos rättsväsendet. Och vi lever alltså i ett land där vi har en ledning som först, Morgan Johansson, Ja, han är högst ansvarig till att det har blivit så här. Och naturligtvis vill man inte då erkänna att man har skapat det här problemet, utan man ryggar och gömmer sig. Är det inte dags för ett helvetiskt uppror? Ska det inte behöva vara så att eh, eh, människor behöver vakna för att det ska bli en förändring? Och jag menar, många säger så här, ja det är två år kvar till valet, då ska jag rösta minsann på ett annat sätt. Men jag tror inte att det kommer att bli ett nästa val. Jag tror att det kommer att hända så pass mycket att det kommer att bli ett extra val. Jag tror att det kommer att hända så mycket att folk faktiskt kommer att se på saker med andra ögon och sätta press. Vi lever i ett väldigt spännande skifte. Många kallar det för ett paradigmskifte. Och Jag tror att det kommer hända mycket saker i höst som kommer att göra både ont, men också ge hopp. Jag hoppas på det i alla fall. Det är en känsla jag har och jag har pratat med andra som har ungefär samma känsla. Och Det är en pandemi som pågår och då pratar jag inte om Corona. Jag pratar om kriminaliteten, bilbränder och annat. Nu när bilbränderna drabbade och väldigt nära i Fruängen, min dotters familj. Både att det brann utanför deras hem och vid barnbarnens, hennes barns och mina barnbarns förskola, så blev jag inte förvånad. Du kan se reportaget jag gjorde på Sveb TV kommer upp snart. Men det är ju det att när, när vi som vet ser det här hända, så är det bara ja, det var väntat. När människor som lever i kokong, att det börjar brinna i deras närförort, då blir de förskräckta. Och nu var det även oprovocerat knivdåd i Vaxholm. En person blev huggen som var ute med hund och en annan som försökte hjälpa till och få ambulanshelikoptern att landa blev knivhuggen i ryggen också. Vad är det för människor som gör det här? Och det är ju nya orter som drabbas. Vaxholm, som är en ganska fin, lugn skärgårdsmiljöort, drabbas av det här vansinnet. Och det är inte finnar med kniv som går runt med kniv, utan polisen säger alltid att moderskniv kniv är oftast afghaner. Det är väldigt vanligt att de har kniv. Sen försöker ju media då skyla över det här med att säga att det kan ha varit en, ett vansinnesdåd, han var drogpåverkad etc. Knarket är väldigt, väldigt vanligt hos de som är här. De sysslar med knark. Många av dem är födda narkomaner. Jag har berättat tidigare, och det här är information från FN-personal, att man söver barn i Afghanistan med opion. Så att vi lever i en tid där kriminaliteten är en pandemi. Jag oroar mig inte speciellt för mycket i den här covid-19, utan det är kriminaliteten, utsattheten, våldtäkterna, det råa våldet som är till stor del importerat. Och det här drabbar ju både svenskar och skötsamma invandrare. Och Bland annat nu när jag gjorde reportage för Swebbtv på brandplatsen i Fruängen. Intervjuade en kille, en man, som själv var invandrare. och Han var riktigt förbannad på hur det ser ut. Och han kunde ge massor med exempel på vad han skulle vilja göra, men det gjorde en off camera. Utan där pratade vi bara om branden. Men nu är det dags att svensken faktiskt stiger upp och tar av sig den här offerkoftan, lättkränktheten, rädslan, rasistkortet som kommer så fort man pratar om det verkliga problemet. För det som vi ska tänka på är ju att alla som försvarar det här våldet är också medskyldiga till det. Och alla de drar ju alla invandrare över en kan. Istället för att se att vi har aldrig satt några samhällskrav eller samhällsavtal på dem. Vi har aldrig talat om för dem vad som händer om de begår brott. Utan sen när det blir ett brott så är det synd om dem. Och vi lever i landet där offren glöms bort och de kriminella blir offer. Vi har haft allt från Dan Eliasson som suttit och vurmat för mördare. Vi har också poliser, tjänare och ansvariga som sitter och beklagar över de här mördade. Och Det här är människor som till stor del saknar identitet. De har inga pass. Man vet inte var de kommer ifrån egentligen. Och Samtidigt så leker man att man vet deras historia. Har de ljugit så fortsätter de ljuga. Och även när vi har exempel på exempel där man bara släpper igenom kriminella. Lösningen är givetvis att de som har avtjänat straff och påstår sig inte kunna utvisas. Bättre att hyra logi någon annanstans i världen. Eller rent ut sagt bara skicka hem dem. Sen tycker jag naturligtvis tjänstemannaansvarig ska införas, för då kan man inte smyga undan. De som är ansvariga för att det har blivit så här ska också kunna ställas inför rätta och sparkas. Och de ska inte ha någon pension. Så det handlar om att vi behöver trissa upp, ställa krav och framförallt en signalpolitik som gör att folk inte kommer hit för att begå brott. Och de som har begått brott, och framförallt unga människor det är föräldrarnas ansvar. Gör som i Danmark, utvisa hela familjer så kommer nog de andra familjerna förstå att de är tvungna att ta sitt föräldraansvar för att själva inte riskera att åka ut. Så det krävs tuffare tag, men framförallt så krävs det att du och alla där ute börjar prata om det här, demonstrera Mailbomba kommunicera politiker och säga det räcker nu. För Vi ska inte komma till, som många tror, ett inbördeskrig eller medborgargarden. Det kommer media använda emot oss, det vill säga nazister och rasister på gatan. Så jag ber dig att bli ännu tuffare, ännu modigare och framförallt se till, i, om du får möjlighet att bli intervjuad, om opinion. Visa ditt missnöje. Jag lägger lite länkar här under. Du kan läsa mer om det här med utvisningarna och icke-utvisningarna och anledningarna till det. Så jag önskar att du får en bra sommardag mitt i det här. och Våga kämpa, våga stå upp för. Och Du har lika stor rätt att älska Sverige, ditt land, ditt fosterland och din historia, som Sverige vill att alla andra ska älska sina nationer, sina flaggor och annat. Ha det bra så länge. Hej! Om du vill bidra till debatten så får du gärna swisha eh, frivilligt och skriva gåva i meddelandet. Vi är också glada om du kanske vill köpa eller ladda ner en bok, våra kriminalromaner eller ledarskap. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Tack för att du lyssnar. Hej!